Hej allesammans och hjärtligt välkomna ska ni vara till Kalmar Live denna Valborgsmässoafton. Anna Rydell heter jag. Och Martina Sundén heter jag. Idag som sagt Valborg. Ja. Va? Och det ska märkas här i Kalmar Live. Vi har både tal från vår landshövding, vi har en manskör och vi har också skådespelaren Lasse Sonnesjö som kommer hit idag. Alltså vilken Valborg! Ja! Va? Vem behöver en Valborg som är så eld när vi har det så eldigt och härligt här hos oss? Mm. Sen ska vi faktiskt, har vi fått en bild? Har vi fått in? Mm. Lena Andersson har skickat in en jättefin bild så. Över Ölandsbron och lite en härlig titta morgon. Titta så fin. Ja. Alltså, vi blir så glada när ni skickar in, så skicka gärna in bilder på kalmarlive@kalmar.se. Mailadressen hittar ni också i programmet sen om ni inte hinner skriva upp det nu. Mm. Och det är också samma adress som man mailar in veckans tävling till. Den ska vi också avslöja sen vem som har vunnit. Det är fullt upp idag. Helt och hållet. Ja. Nu är det så att Viktor Järner som alltid kommer hit på torsdagarna och ger lite filmtips. Han har fått lite ont i halsen och var så snäll och stannade hemma och det gillar vi. Mm, det är ju så man ska göra i dessa tider. Precis, men vi tänkte att vi själva tar den punkten idag, eller hur? Ja, precis. Ja. Vad har du för filmtips till? Åh, lite mer serier faktiskt. Jag är lite mer serietjej. Mm. Men jag har precis avslutat en serie som går på HBO som heter Devs. Okej. Okay. D-E-V-S, Devs. Ah, vad handlar den om? Alltså den är, det är väl lite, det är lite sådär data och lite sci-fi och lite sådär. Jag tycker att den var otäck och obehaglig och spännande och mycket bra. Oh. Jag har inte alls de här fina formuleringarna som Viktor har. Nej, men, vi är inte riktigt där. Inte riktigt. Men den var bra, så det räcker väl tänker jag. Det räcker, absolut. Ja. Jag har faktiskt något jag vill tipsa om, Netflix då, för er som har det. När jag började titta på Netflix, det var ju du som tyckte att jag skulle börja det, faktiskt. Mm, det var det faktiskt. Och det första jag såg på Netflix var en serie då som heter Bloodline. Och det handlar ju om en familj, olika syskon. Och utåt sett har den här familjen väldigt fint. De har som ett pensionat i USA ju. Mm. Och det ser ju inte riktigt ut att vara som det är faktiskt. Nej. Väldigt spännande. Flera säsonger och väldigt, väldigt bra. Alltså Bloodline måste ses. På Netflix. På Netflix. Det finns ju så himla mycket bra. Bara grotta ner er ifall det blir tråkigt väder. Ja, så kan man alltid kolla på bra serier. Ja, jag kollade inte idag riktigt sådär i tv-tablån, men det finns ju säkert mycket att se nu. Mm. Mm. Men vi saknar Viktor. Vi hoppas att han kryper på sig och så att vi ses nästa vecka. Så blir det. Då ses vi på torsdag. Mm. Mm. Men nu gör vi så att vi lämnar över till vår landshövding Cecilia Schelin Seidegård. Och när vi har fått höra hennes vackra vårtal så blir det direkt manskören med Vintern rasar. Varsågoda. Hej alla glada valborgsfirare. Mitt namn är Cecilia Schelin Seidegård och jag är landshövding här i Kalmar län. Jag brukar hålla tal på Valborg och det får jag göra den här vägen i år. Våren påverkas ju inte av något virus, utan knoppar slår ut och solen värmer våra vinterkalla kroppar i alla fall. Det finns någon fördel med coronaviruset. Jag tror att den här våren har vi varit ute mer än någonsin. Våra naturreservat har fyllts av besökare och aldrig har våra trädgårdar varit så välskötta som i år. Reseförbud och fysisk distansering, för det är inte social distansering utan det är fysisk distansering i kombination med vackert väder, lockar ut oss ur våra vinteriden. För ett halvår sedan så fick jag förmånen att lära känna ett nytt län med många möjligheter. Ett län som är vackert alla årstider, men jag ser verkligen fram emot att uppleva våren här i Kalmar län. Världsarvet på södra Öland, det nybildade kulturreservatet Stensjöby, världens äldsta ek i Norra Kvill, nationalparken Blå Ljungfrun, Trollskogen på norra Öland, Tjust skärgård. Ja, det finns många pärlor i vårt län som jag ser fram emot att besöka. I år får vi njuta av vårens ankomst utan en massa brinnande eldar. Att fira in våren genom att tända stora brasor tycker jag är en fin tradition som vi har både i Sverige och i Finland.
Elden symboliserar att vi bränner upp det gamla och ger plats åt det nya. Men framförallt så firar vi vinterns sista dag och för mig är Valborg en symbol för våren. Nu gillar vi läget, vi följer Folkhälsomyndighetens rekommendationer och njuter av den härliga våren. Och så hoppas vi att snart ska bli nästan som vanligt igen. Poeten Bengt Sidden Andersson har i sin diktsamling Punken är död, leve tvåans buss, skildrat ett år i sin hemort Läckeby där han med humor porträtterar människor och årstidens växlingar. Jag vill dela med mig av dikten Pollenskott. Våren bara stod i våra trädgårdar som en faste från Alingsås med stråhatt, guldring och blåprickig klänning. Alla visste att, men ingen när. Nu, den vackraste tiden, nu borde vi vara lediga. Nu exploderar det i markerna. Nu räcker inte tiden till, sa vi alla. Ingen vågade säga emot. Inte ens Axel sa något illa om våren. Trots att han ryckte av startsnöret på gräsklipparen, fick ryggskott och blev liggande i garaget. Det var inte vårens fel. Axel skrev i sin dagbok, fast det kunde åtminstone ha ringt innan hon lämnade Alingsås. Och med den lilla dikten så vill jag önska er en trevlig och lugn Valborg. Vintern rasat ut bland våra källar, drivans blom och svälta ner och död. Himlen led i vårens ljusa kvällar, solen kysser liv i skog och sjö. Snart är sommaren här i purpurvågor, guldbärtat asur skiftar ner. Lika ängar ner i dagens lågor, och i lunden dansar källor ner. Snart är sommaren här i purpurvågor, guldbärtat asur skiftar ner. Lika ängar ner i dagens lågor, och i lunden dansar källor ner. Ja, jag kommer hälsa i glada vindar, ut i landet, ut i fåglar ner. Att jag älskar dem till björk och linda, sjö och berg jag vill dem återse. Ser du mig som i min barndomstund, följa bäckens dans till Klarnas sjö. Tröstens sång i furuskogens lunder, vattenfågels lek i fjärd och grön. Ser du mig som i min barndomstund, följa bäckens dans till Klarnas sjö. Tröstens sång i furuskogens lunder, vattenfågels lek i fjärd och grön. Tack så jättemycket. Och då ska jag faktiskt ta och presentera, för det är inte bara en och samma kör, utan det är faktiskt ett litet hopkop av massa körer. Det är ju det i år faktiskt. Ja, så det är Kalmarmanskör, Domkyrkokören, Nybromanskör, SHT-kören och Frimurarkören som vi tackar. Mm. Under ledning av? Av Jan H. Börjesson som är organist här i Kalmar domkyrka. Tack så jättemycket. Ja, men nu fick jag lite valborgsfeeling och så såg vi lite eldar. Ja, jättefina bilder där som Janke Liljevall har fixat. Mm, tack så jättemycket för det. Ja. Nu ska vi hälsa välkommen till våran gäst, Lasse Sonnesjö. Hej! Jag tackar. Hej. Ja, hej. Hur är det med dig? Tack, bra tycker jag. Ja. Det är lite kallt. Man har hoppat att det skulle bli lite varmare Valborg här, men det är okej tycker jag. Men Valborg brukar vara lite kyligt. Ja, det brukar ju det. Det är som att det liksom bara måste vara så. Ja. Och som trädgårdsodlar och så här så vill man ju att det ska vara lite kallt kanske och lite regn framförallt. Och det är på gång ju. Ja. Jag fick en statusuppdatering för 6 år sedan idag på Facebook. Ja. Och då tydligen satt vi ute i jackor och filtar och det var så jättekallt ut. Men vi skulle vara ute och grilla och sitta. Så att det är som vanligt helt enkelt på Valborg. Ja, det är som vanligt. Men du, Lasse, vi vet ju...
Vi vet vem du är och väldigt många gör det för att du är ett välkänt ansikte. Men börja gärna och berätta lite. Vem är Lasse Sonnesjö? Oj, ja, vem är Lasse Sonnesjö? Alltså han är ju pensionär numera. Mm. Så att jag är pensionär sedan några år tillbaka. Har arbetat hela mitt liv som skådespelare, dockspelare, regissör, dramatiker, nästan alltid inom teater. Så att jag började väldigt tidigt, redan som första mötet med teater var vi bara 14 år tror jag. Och sen har det rullat på, så småningom så kunde jag ju börja leva på det här också. När kom det beslutet då? Alltså det här, jag ska bli skådespelare. När tog du det beslutet? Har du vetat det från början eller? Nej, jag tror att det tog kanske 15 år sedan någonting. Jag tror jag hade arbetat det var säkert 20-30 år, eller 20 år, i alla fall 25 år innan. Liksom, ja, men jag är ju skådespelare. Det är så. Ja. Nej, men jag vet inte varför det var så. Liksom, jag, det var väl med att man tänkte att ja, men det här är mitt jobb. Liksom. Det här är mitt jobb faktiskt. Mm. Men har du det hemifrån? Nej. Nej. Tvärtom. Så att det här som hände när jag var 14 år, det hette ungdomsgård på den tiden. Mm. Och på den ungdomsgården så startade en teatergrupp. Och så frågade de om jag ville vara med, och jag visste ingenting om teater. Jag hade sett någon på någon stadsteater någonstans, någon barnuppsättning. Men det här liksom öppnade upp för mig. Det här ville jag hålla på med, kände jag. Kommer du, alltså, vad var det som gjorde att du liksom, att det klickade till i dig då? Ja, det var en så häftig pjäs, för att det var ett collage som det kallas för. Alltså en pjäs som bestod av olika texter och olika situationer och scener. Och det var Susanne Osten och Leif Sundberg, som är välkända teatermänniskor, vi som håller på, som hade skrivit ihop det här då. Det här är alltså på 60-talet. Och det handlade om krig, det handlade om fred, det handlade om kärlek, det handlade om svårigheter och glädje. Och som 14-åring så var det ju liksom perfekt, det liksom talade till mig det här. Ja, vad fint. Mm. Ja. Men du, precis som du sa, du har gjort väldigt mycket olika saker, bland annat då regissera också. Mm. Är det någonting av allt du har gjort här i din karriär som liksom har blivit lite sådär, betytt lite extra för dig? Mm. Ja, alltså det är mycket, man säger att det på något sätt har det varit steg under tiden som har betytt väldigt mycket. Mm. Många föreställer sig att oj, det här var ju väldigt härligt att få göra den här. Och framförallt är det ju då mötena med publiken och arrangörerna. Vi har ju, det teater som jag har jobbat på, där vi har ju turnerat väldigt mycket. Både i länet och i södra Sverige. Så att det har väldigt häftiga och härliga möten, både med barn och med vuxenpubliken. Men sen är det att det är klart, det har ju utvecklats under åren, och det som kanske varit väldigt speciellt, det var ju att jag själv har skrivit några par pjäser som jag tyckte var väldigt roliga att få göra. Mm. Bland annat en om Kulsén, då, syskonen Kulsén, som heter En stund på jorden. Och så skrev jag även en pjäs som heter Lockfågeln, som handlar om Axel Munthe och drottning Victoria. Mm. Och det där var det är ju tvåaktsföreställningar och lite större föreställningar, och det var väldigt roligt att få göra det. Mm. Just att skriva är ju ett annat sätt att arbeta. Då går man ju in i en slags boll, man befinner sig i ett annat utrymme som är väldigt spännande. Mm. Och som jag i alla fall inte alltid vet vad som händer, vad det utvecklas till. Mm. Utan det bara får komma. Det bara kommer, precis. Mm. Ja, det är de där rollfigurerna lever i sitt liv, och det är de som pratar och de som kommer på saker och sådär. Så Men det vet väl ni skriver ju också, så att ni känner till det. Ja, absolut. När man hör någon annan som sätter ord på det, så blir det liksom, man tänker till lite själv, tror jag. Men du var inne lite på det här, En stund på jorden, om syskonen Kulsén. Mm. Fantastisk föreställning, jag var helt tagen efter detta, vad jag kommer ihåg. Ja. Men Dokkan Signe och du, ni har gjort succé ihop, rent ut sagt, får man faktiskt säga. Ja, kanske mer signen, jag vet inte. Så är det. Men hur började det? Började det här i syskonen Kulsén, eller En stund på jorden? Med docka, tänker jag. Eller med just Signe? Med Signe, det var just där, precis. Ja. För att pjäsen var i två akter, och det handlar ju då om syskonen Henning och Signe Kulsén. Mm. Och de är ju välkända här i Kalmar, speciellt för lite äldre kalmarbor så känner ju till dem. Idag är det ju ett café där också, som vi alla vet, i deras lägenhet. Och jag skrev en pjäs för att jag fick reda på att det fanns dagböcker som Henning hade skrivit. Mm. Och i de här dagböckerna kunde man liksom tränga lite bakom in i familjen, för att de levde ett ganska isolerat liv. Och
utifrån det då, så intervjuer med folk som kände till dem lite grann, och så skrev jag då den här pjäsen. Och i första akten så var ju Henning, brodern, och då spelade jag Henning. Och han ligger på sjukhuset och möter då en ängel, en dödsängel. Och de har ett samtal om vad har hänt i hans liv. Och sen i andra akten då så utspelar sig den hemma i hemmet. Och då kommer samma ängel hem till Signe. Och då skulle vi göra Signe på något sätt. Och då kom den här idén att göra det som en docka. Mm. Så då spelar jag ju Signe som docka. Just det. Så sen, ja. Mm. Vi ska ju faktiskt få träffa Signe sen. Ja, en just liten intervju här också. Spännande att se vad hon tycker om det. Ja, jag får, det tycker jag också. Om hon gillar det här forumet. Ja, jag vet inte. Jag vågar inte säga något. Men du, finns det någonting som du fortfarande drömmer om att få göra? Inom skådespeleri eller regissera eller skriva kanske? Ja, alltså på ett sätt så har jag ju gjort så mycket som har varit min drömmen på ett sätt. Va? Så att egentligen så det är på något sätt, som det är idag så är det, drömmer jag ju mer om att jag har ju lämnat teatern på ett sätt. Men jag jobbar ju då som regissör ibland och pedagog och sådär. Och nu är det andra saker som har... Det är som att jag på något sätt kan backa tillbaka till innan jag blev skådespelare. Yeah. Och vad gjorde jag därifrån? Ja, men då visste jag inte vad jag skulle bli. Jag kanske skulle hålla på med snickeri. Jag kanske skulle söka till Kapellagården, kommer jag ihåg. Det blev aldrig av. Men, så på något sätt så har jag känns som att jag hoppar tillbaka lite grann. Och så kan jag nu som pensionär göra de där grejerna som jag liksom lämnade då och utvecklar lite grann. Så det är väl det som är drömmarna nu. Då, att jobba lite med händerna, göra lite snickeriarbete, göra... lite sådana saker. Men om jag fick så skulle jag, och det kanske när tiden kommer och jag får mer ro, kanske jag säkert skulle drömma vår gästväg till Capri, där jag satt och skrev den här lockfågeln. Där finns det ett ställe som heter San Michele och där man kan hyra in sig och bo och jobba under ett par veckor. Och det ska jag gärna vilja be mig igen och sätta mig där och kanske fundera ut någon ny pjäs eller så. Häftigt. Mm. Har du något tips för alla? Det är många som då som och jag ska bli skådespelare, ja, det är den stora drömmen. Ja. Fast idag kanske det är lite mer influencer och sånt man vill bli, jag vet inte. Ja, just det. Men har du något tips då? Man verkligen, om man är ung och älskar att hålla på med teater och sådär. Har du något tips? Vad ska man tänka på? Ja, det kan ju gå till mig själv. Absolut. Men idag så finns det möjligheter som inte fanns då när jag var ung. Det var ju det här med kulturskolan tycker jag är jättebra. Ju. Mm. Det väg som jag... Och sen här i stan har vi Triangelteatern, Amatörteater, det är ju också fantastiskt vilken verksamhet de har. Där började faktiskt jag, Triangelteatern. Ja, du gjorde det? Ja, gjorde jag. Ja, men det är liksom en väldigt bra väg att börja liksom som amatör och prova. Det finns lokalteater, det finns flera amatörteater här i stan. Så att, det tycker jag är en bra väg. Mm. Sen har man ju andra möjligheter idag som inte fanns på den tiden. Mycket digitala möjligheter, man kan jobba med film och sånt där på ett annat sätt än vad man kunde göra på min tid. Mm. Ja, så är det ju verkligen. Ja, det har ju hänt en hel del bara sen vi började med teater också. Så är det. Alltså det händer ju hela tiden. Olika saker och hur man tar sig fram märker man ju sådär. Och särskilt också nu tänker jag i de här tiderna som är nu. Det är ofta någonting vi återkommer till, kreativiteten som föds ur det som är just nu med corona. Ja, precis. Alltså det är ju så, på min tid fanns det också att det startades mycket teater. Mm. Och teatern hade ofta olika inriktningar. Det kunde vara fysisk teater, det kunde vara dockteater, det kunde vara politisk teater, det kunde vara pedagogisk teater. Var väldigt brett. Mm. Och det är också möjligt, det finns ju kvar. Och det kan man ju fortfarande starta en liten egen teater. Mm. Och absolut. Försöka utvecklas och bjuda in pedagoger och gå kurser. Och Men du, vi pratade lite om drömmar och sådär. Mm. Vi vet ju faktiskt att du och din fru, att ni startade ju en second hand butik. Ja, just det. Det stämmer, va? Ja. En sån där liten tillfällig pop-up. Ja. Ja, just det. Ja. Berätta, hur kom det sig? Ja, alltså egentligen man börjar, det är väl teater igen då, att när man är ute på turnerar så mycket som jag har gjort så får man ju lite fritid när man är ute. Och det kan vara att man ska spela på kvällen och sen man leder på dagen eller man har spelat på morgonen och leder på eftermiddagen. Vad gör man då när man kommer till en ny ort? Ja, det är väldigt kul att gå runt och titta tycker jag för det första och se på ett hus och man går på kyrkogårdar och man tittar på vilka som har bott där i den här stan. Men så är det ju second hand affär man kan gå i, olika. Och när jag kom hit till Småland så var det ju glas. Och jag köpte ju glas och glas och glas och glas för det är fantastiskt vackra glas, likörglas och slipade glas. Ja. Så att min fru hon blev till slut väldigt sur på mig, eller sur hon blev lite, gav mig
glasförbud helt enkelt. Jag fick inte köpa mer glas. Nej, det är färdigt nu. Glas. Ja, det är färdigt. Jag, alltså, så jag har alltid undantag. Va? Det är alltid undantag som ska efter regeln. Ja. Så att det, jajamän, absolut. Ja, så att det blir lite så. Ja. Nej, men så vi hade rätt mycket grejer. Och sen har vi båda två intresserade av just gamla grejer och retrogrejer och sånt där. Så att då kom vi på den här idén. Mm. Hur funkar det då? Det har funkat jättebra. Nu har det varit lite kanske corona... Ja, det är klart. Stiltje. Ja. Men vi har haft handsprit och vi har haft avstånd och vi har haft allt det där som man ska ha. Så det har funkat bra, tycker jag. Mm. Var låg den någonstans då? På Smålandsgatan. Mm. I något som heter Konstfarstun. Rosmarie Holmström har en ateljé och galleri där. Mm. Mm. Är det färdigt nu? Kommer det aldrig mer bli en pop-up butik? Det kommer en höst efter sommaren och man vet aldrig vad hösten är. Man vet aldrig vad hösten innehåller. Det är så man har det, va? När man är pensionär. Ja, det är precis. Ja. Gud vad man kan lite längta till det ibland. Jag tycker så synd om jag har så lång tid kvar till pensionen. Har du något annat projekt framöver då? Ja, alltså... Ja. Oj, vad ska jag säga? Ja, men just nu är det väldigt mycket odling. Nu är det väldigt mycket trädgård. Ja. Nu tomaterna ska växa upp, plantorna. Så. Är det gröna fingrar? Ja, det är lite gröna fingrar. Jag har satt plataner som är på gång upp, lite träd. Det är lite sådana här spännande saker. Jag har satt blodbok här som kommer. Oh. Blödlön som kommer komma upp nu här. Och det är lite sånt där som är... Blodlön är ju väldigt fint, och blodbok också. Ja. Tycker ju fint. Ja. Så att... Sen hinner man kanske inte vara med att se dem som träd riktigt. Det är lite speciellt det där. Ja, men just det. Jag kan inte låta bli ändå utan att jag hinner se en liten bit i alla fall. Ja. Det är fint. Men du, jag måste bara få fråga. Det här, hur kom det sig att du började liksom, att du nischade dig med dockor, att du blev dockskådespelare? Mm. Ja, det började faktiskt att jag började då i Uppsala, hamnade jag så småningom efter den här. Och där började jag med amatörteater, fortsatte med amatörteater. Och så var det en teatergrupp, dockteatergrupp där, som heter Totem. Mm. Och de jobbade med majonettdockor, alltså tråddockor. Mm. Och sen behövde de någon som skulle vara med och spela helt enkelt. Så att då hoppade jag med och fick börja spela majonetter och det gick, gick bra. Mm. Så du började. Är det så med dockspeleri att man kan verkligen ha talang i det, eller så kan man vara riktigt dålig på det också? Är det? Talang tror jag man kan ha. Ja. Sen vill jag inte säga att man kan vara dålig heller, för att det blir så, då misslyckas man som pedagog på något sätt. Det ska alltid kunna funka. Men det funka, är som att sjunga, man säger alla kan sjunga, om bara viljan finns och så. Är det samma med dockspel? Jo, men jag tror det. Sen kan vi skådespelare ha lite svårt med dockor ibland, för att vi vill gärna agera själva. Ja. Och det är ju dockan som ska agera, som ska ha fokus. Ja. Ja, vad spännande. Du ska få lite snabbfrågor av oss nu. Jaha, okej. Ja. Jag börjar här. Matematik eller musik? Ja, det blir nog musik då. Spara eller slänga? Oj, ja, spara. Ja. Vad dum fråga. Väldigt dum fråga till dig. Dum fråga. Ja. Och det här kanske, det här ska bli spännande. Kaos eller ordning? Ja, kaos är spännande alltså. Det är ju kaos, jag tycker att kreativiteten kan födas, tyvärr, för att det är inte lätt med kaos. Eller? Nej. Men har du ett organiserat kaos runt dig, eller är det kaos? Ja, det är nog rätt så organiserat kaos, tror jag. Just det. Eftertänksam eller impulsiv? Jag kanske är mer eftertänksam, tror jag. Tyvärr. Ja. Så. Ja. Solsemester eller skidsemester? Ja, det blir en solsemester. Ja. Vår eller höst? Ja, det är både och egentligen. Alltså, men nu är det våren. Ja, våren, våren är spännande. Ja. Jag vet att ni har barnbarn. Då kan man liksom relatera lite till nästa här. Om du skulle visa något för barnbarnen, är det Astrid Lindgren eller Disney? Ja, det är Astrid Lindgren. Det är det. Är det någon favorit? Nej, de tittar ju själva på Pippi Långstrump och sen är det ju Saltkråkan. Och men visst, se gärna på Saltkråkan ihop med dem. Saltkråkan, det var länge sedan. Det är också tips inför helgen. Ja, just. precis. Allt av Astrid Lindgren blir man glad av. Utomhusaktivitet eller inomhusaktivitet? Ja, då är det utomhus, tror jag. Ja, året runt. Ja, men det är för kallt och för mycket. Delvis. Ja, det beror på vädret. Ja. Du, pasta eller ris?
Det är både och också. Alltså. Men pasta, min fru gör ju väldigt goda pastarätter. Så att, är det okay, så? Pasta. Ja, vilken tur du har. Ja. Ja, du har inte samma hemma? jo, han är bra. Han är bra. Ja. Men, ja, nej. Men det var inte så att han var, liksom, det var inte jättebra var det inte nej. Ändå. Alltså, han var det bra. Är ingen kock, det är inte nej. Jag heller. Nej, okay. Men vi kämpar på tillsammans. Ja, vi hankar ju fram. Men hur ser ditt matlagningsintresse ut då? Är det så att du... Ja, jag tycker det är kul att laga mat. Ja. Och, så att, men jag, ja, jo, ja. Jag klarar väl det sådär. Ja. Men det blir lättare man själv. Liksom. Det är skillnad också. Är man själv så blir det lite enklare. Ja. Potatismos och någonting sådär. Det, är liksom det överlever man på också. Ja, precis. Det gör man ju faktiskt. Ja. Men du, Lasse, vi är lite nyfikna på det här med dockskådespeleri. Ja. Är det något du skulle kunna visa oss någonting av? Ja, hur man skulle kunna... dit hela tiden. Liksom. Ja, jag känner att det rycker i. Ja, det är något som inte har gjort någon gång. Ja, precis, för jag tänkte så att det är... Ni skulle få prova det här då. Jaha, jag har lite snabb instruktion. Jag tar med några såna här väldigt, väldigt enkla. Systerister. Jag är ungefär inne på rätt. Ni kan varsågod. Ja, det gamla strumpor som man inte har tvättat. Ja, så är det. De är tvättade, så varsågod. Åh, vilken söt! Ni ska söta, ja. Hej! Fick du den söt? Titta, jag fick. Det är helt rätt man tar på sig dem. Ja. Det är alltså strumpor, strumpdockor helt enkelt. Alltså, som kan man ju göra hemma? Man kan göra hemma, man behöver inte ens ha några ögon på, utan man bara tar strumpan så och så sticker man in handen. Ja, precis. Ha. Och precis så som ni gör nu när man får en ny docka, så här, för det blir ofta så som dockspelare, så jobbar man med nya typer av docka. Mm. Och det jag brukar göra då, det är helt enkelt att jag leker med dockan. Mm. Hur gör dockan när den kan till exempel undersöka saker, den kan undersöka bordet här. Det kan undersöka varandra, hej, visst. Hej. Så får man rätta till ibland annars, sådär. Man får trycka till så att munnen inte... Det här så är väldigt enkla, snabba dockor. Ja. Det är det som är roligt. Att det här kan man göra själv hemma nu om man sitter. I coronatider så är det. Ja, men det är väl jättebra. Då tar man någon gammal strumpa och lite... Precis. Så får den nytt liv. Ja, man kan också ha två strumpor om man vill ha. Då kan man få lite mer liv. Och så, man måste hålla liv i dockan, precis som ni gör nu. För att... Det finns ingenting som kan dö så bra på scenen som en docka. Just det. Om man bara håller det så händer ingenting, utan alltid försöka hålla lite liv i dockan. Ja, just det. Sen är det också viktigt att man i rörelserna, att man hittar en rörelse i dockan. Och det får man då genom den här, som jag säger, att man leker med dockan, undersöker. För man kan inte dra med dockan så här. Det är stimmigt. Då blir det ingen docka. Va? Mm. Just det. Sen är det här med fokus. För nu är det ju så att nu ser man ju er som dockspelare. Ja. Och man ser dockan. Mm. Och för att dockan är ju, en docka är lite mindre benägen att ta fokus än vad vårt ansikte är så starkt som skådespelare. Så därför så måste man se att man ger fokus till dockan när dockan då ska till exempel prata. Det får man också börja undersöka rösten. Man kan börja leka lite grann med, prata lite. Hej, jag heter Viola. Ja, visst. Precis, och det är på vokalerna man kan öppna sig så här. Vokaler. Vokaler. Ja, visst. Det här, vilka talanger har jag med här. Vad spännande. Hej. Ja. Hej. Då kan du göra en väldigt enkel sak, så att man ger dockan fokus och så kan dockan säga hej till exempel. Hej. Ja, sen ger dockan er fokus. Och så säger ni hej. Hej, ja. Kul att ses. Bra, och nu tittar ni på dockan och säger hej. Och det kan man göra, men om ni säger att jag är publiken. Ja. Då får jag rikta mig mot dig. Ja, just det. Hej! Vi har ju lärt känna varandra. Ja, vi måste lära känna varandra nu. Och det är ju helt rätt. Man kan jobba i början. Va? Men har man publik då, så måste man ju tänka på att man ska... Så att då kan då rikta sig ut i publiken och kan säga hej. Ja, bra. Hej. Och då tittar, annars ska man titta på dockan. Just det. Den pratar jag. Just det. Hej. Och så säger du hej också. Hej. Jättebra. Hej. Ja, till mig då. Ja, alltså först ska jag säga. Ja, nu. Jag tittar i kameran. Ja. Hej. Ja, bra. Hej. Ja, men det var jättebra. Då tänkte jag, då kan vi göra så här att vi ska ta en sång. Jaha, oj, okej. Ni, ja, men det blir inte... Jag har inte sjungit upp. Det är lite tidigt kanske. Ja. Och jag tänkte vi kan ta den här, vem kan segla för utan vind? Okej. Okay. Vem kan segla för utan vind? Vem kan rota då? Och då tänkte jag att vi gör så radvis. Så att om du börjar sjunga vem kan segla för utan vind? Och med fokus mot mig. Och då har dockan fokus på dig när du sjunger. Just det. Och sen så tar dockan utåt och så dockan nästa rad. Ja.
Alltså vem kan segla förutan vind? Vem kan segla förutan vind? Ja. Och sen vem kan ro utan åror? Ja. Och så ger vi fokus. Vem kan skiljas från vännen sin utan att fälla tårar? Ja, och sen så kan man fortsätta nästa. Så kan ja, just det. Ja, det här kommer det. Det är jättebra. Ja. Ska vi göra det mot kameran eller mot dig? Ja. Ja, vi gör det mot kameran tycker jag. Ja. Det måste vara det bästa. Ja. Ska jag börja nu då eller hur gör vi? Ja. Kan göra så. Ja, eller? Ja. Ja. Jättebra. Fast att vi är överens här nu. Ja, jag är så. Kan vi kolla? Du? Vi kollar. Vi kollar här lite grann. Jag är lite nervös nu faktiskt. Ja. Nej, men du får börja. Ska jag börja? Ja, du får börja. Ja, men jag börjar då. Ja. Okej. Okay. Mm. Vem kan segla förutan vind? Vem kan ro utan åror? Vem kan skiljas från vännen sin utan att fälla tårar? Jag kan segla förutan vind. Jag kan ro utan åror. Men ej skiljas från vännen min utan att fälla tårar. Visst, bra, bra. Tack så hemskt. Ni var jätteduktiga tyckte jag. Jätteduktiga. Toppen, toppen. Tack, tack. Åh, vad svårt. Ja. Förlåt, inte kolla i kameran. Nej, förlåt, jag misslyckades helt. Åh, nu blir jag min nya kompis. Ja, det är bra. Tack så jättemycket. Ja, ja, visst. Wow! Men det, sen ska jag bara säga så att det är ju det som är meningen, att man ska göra lite fel. Ja, för det är då man lär sig. Va? Såklart. Så kan ni där hemma göra rätt direkt sen, när vi har gjort fel. Ja, precis. Helt plötsligt så kan man ha hur många som helst på middag till Valborg i kväll. Ja, gud vad trevligt. Det är massor med folk runt bordet. Ja, det är Kurt och Signe och allt möjligt. Underbart. Tack. Tack, Lasse. Vad kul. Ja, verkligen. Ja, nu blev lite svettig. Ja, jag blev lite så här. Wow, jag fick lite puls nu faktiskt. Det är lika varmt som vid en majbrasa. Tänk, vilken snygg övergång. Ja. Jag tänker att det är dags för en till sång från våran kör. Så här kör vi. Varsågoda! Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen våra lekars vän. Känslas gula flamma, känslas gula flamma, väcktes vi din ljusning. Jord och skya stanna, kärlek och förtjusning. Sorgens brev för våren, glädje lev ut åren. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen våra lyckas vän. Känslans gula flamma, känslans gula flamma, väcktes vi din ljusning. Nu rummen sköter och en kronans blomman skapar stiga dig till möte. Glada och förhåll, känslans gula flamma, känslans gula flamma, väcktes vi din ljusning. Jord och skya stanna, kärlek och förtjusning. Sorgens brev för våren, glädje ler ut åren. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen våra lekars vän. Känns
känslans guda flamma, känslans guda flamma, väcktes i din ljusning. Hör med tacksam tunga, tusen fåglar sjunga, liksom vi, liksom vi. Välkommen sköna maj, välkommen sköna maj. Tack så hemskt mycket med klassiken Majsång. Jag har alltid trott att den heter Sköna maj. Mm. Men det heter den inte. Nej, det är bara inom parentes. Ja, inom parentes. Ja, nu är det så. Vi ska se ifall det är så att Signe har lust att träffa oss idag. Ja, ja. Eller? Man vet ju inte riktigt. Nej. Känns det som. Nej. Vi säger väl välkommen Signe. Ja, jag ska ta och se om jag vill komma upp här. Signe, ta mig inte så hårt i benet. Så jag tackar jag så. Och så försiktigt nu så. Så jag ska jag sitta här? Hej Signe. Hej Signe. God dag. Välkommen till Kalmar Live. Förlåt? Du är välkommen Live. Till Kalmar Live. Var ligger det? Ja. Vi håller till på Kalmar Teater uppe i teaterkaféet och här har vi ju livesändning nu. Så, du syns på TV nu? TV, TV. Jag hade en sån där. Jag vet, Henning, min bror, han hade en sån apparat. Men jag fick inte titta på den. Fick du inte? Oj, nej, det var vi skulle spara på den, sa han. Och tittar man på den så kunde det ju nötas ut, så att säga. Så att, inte göra. Han tittar själv ibland, men jag tittade inte så. Gjorde du inte, nej. Var det färg på TVn eller var det bara svartvitt då? Förlåt? Var det svartvitt på TV? Ja, det är klart det var svartvitt. Ja. Var det fanns inte färg då. Nej, nu förstår du, har vi färg på allting vi ser. Förlåt? Färg-TV. Ja. Alltså färg, jaha. Det är många underliga saker som... Och jösses, vad högt jag sitter. Ska jag sitta så här högt? Ja. Snälla Signe, det är inte så farligt. Jag står här bredvid dig och det är bara en piedestal. Det är bara någon meter. Ja. Ni förstår, jag har suttit i ett fönster. Ja. Han satt med ett fönster den där lasten en gång. Ja. Uff, det verkar farligt. Det var farligt också. Ja. Jag har fått ramla ut flera gånger. Var det så? Tänk sätta en gammal människa i ett fönster på det sättet. Mm. Nej, det fick jag inte också. Men vad gjorde du där när du satt i fönstret? Ja, förlåt, vad heter ni? Martina. Ja. Mm. Och Anna. Anna, ja. Mm. Jag vill gärna att ni säger ni. Ja, ni, absolut. Vad gjorde ni när ni satt i fönstret? Vad jag gjorde när jag satt i fönstret? Ja. Jag satt väl där. Ja. Har ni fler intelligenta frågor? Vad såg ni utanför fönstret? Ja, det såg massa människor. Ja. Och glodde. Nej. Så de inte hade annat vettigt att göra. Stod glo på mig. Det var lite oförskämt. Ja, jag brukar säga till dem, gå hem, sa jag. Vad ska du stå här för? Ja. Men det gjorde de ju inte det. Det gjorde de inte, nej. Men var Lasse med dig där hela tiden eller släppte han dig själv i fönstret? Nej, han stod ju där. Han gjorde det. Ja. Det är ju så här, förstår du, att jag... Det är ju så att jag är ju en docka. Ja. Och då kan jag inte sitta själv. Nej. Utan då måste jag ha någon som sköter mig och det gör ju han då. Ja. Lasse. Mm. Ja, men det är väl ändå skönt att ni har honom med er? Ja, han har skaffat skägg, säger jag. Ja. Mm. Alltså, Jag har Signe, jag har ju skaffat skägg, men är du okej med det, tycker du? Ja, det har väl sett bättre ut utan skägg, måste jag säga. Men, det var en sågning som heter duga. Ni förstår att det här som är problemet när man är docka. Ja. Att man kan liksom inte, man kan inte bestämma själv. Nej. Det är någon annan som bestämmer åt mig. Just det. Man gör saker som jag skulle aldrig suttit i ett fönster. Nej. Och min far hade sett det. Han hade blivit så förgrymmad. Alltså, han hade nog tagit lassina skinnet och kastat ut honom, tror jag. Oj. Ja. Men det är svårt, förstår ni, det där med att vara docka. Det, på det sättet så. Ja, jag förstår detta. Mm. Men om du själv, om ni själv hade fått bestämma. Ja. Vad hade ni velat göra helst då? När då? Ja, när som.
när som. Ja. Om jag får bestämma. Ja. Ja, om jag får bestämma. Ja, då hade jag gärna gjort en docka av Lasse. Ja. En riktig skäggig docka. Ja, jag skägg, nej, du ska inte ha. Nej, ingen skägg. Nej, nej. Men en docka hade varit trevligt. Tänk om jag kunde få spela med en docka. Ja, tänk jag. Jag har faktiskt blivit lite skådespelerska, förstår ni få. Är det så? Ja, visst. Jag har varit med i en föreställning. Jag har gjort två föreställningar, Lasse och Johan. Ja. Ja, så att jag har faktiskt lite blivit skådespelare. Ja. Vad tycker ni om det då? Ja, det tycker jag inte är något vidare egentligen. Nej. Man ska säga samma text hela tiden. Ja. Samma ord. Jag tycker det är så tråkigt. Ja. Och jag kan inte ändra på det själv, för det är liksom inte jag som säger orden, utan det är, ja, det är ju han då, där uppe. Mm. Så det är lite, jag försöker ibland säga egna saker. Ja. Jag kan prova, ska ni se. Ja. Jag måste... och jag måste hosta. Jag singlar. Man hostar nu för tiden, så hostar man i armväcket. Jaså, varför det? Ja, men det är det här med corona, vet du. Man får stå och hosta armväcket. Jaså, ja, då får jag prova det då. Ja, det gick ju bra. Ja, förlåt, vad var frågan? Ja, men du, apropå det här med corona. Du var väldigt, vad de tjatar om dig. Ja, förlåt, Signe. Ja. Är du uppfostrad överhuvudtaget? Nej, knappt. Har ni någon mamma eller pappa? Ja. Jag sa dem inte åt hur man beter sig. Ja, lite både och. Lite både och. Vad är det med ungdomen nu för tiden? Jag förstår inte det. Vad frågan? Vad tycker ni om det här med corona? Att det här att vi ska liksom hålla lite mer social distans och så. Ja, vad vet jag om corona? Ja. Jag vet ingenting. Nej. Men ni levde när spanska sjukan var och härjade. Ja, det var fruktansvärt. Det var hemskt, ska jag säga. Det var många som gick och faktiskt dog på den tiden. Ja. Vi har hört att på den tiden skrev man ut konjak på recept när folk var sjuka. Ja, det kan jag tänka mig att man gjorde det. Men det var inget som Signe fick utskrivet? Nej. Jag tycker inte om alkohol, det tycker jag inte om. Okay. Jag har väl kanske tagit mig en liten likör någon gång ibland, men aldrig. Nej, alkohol. Det är farliga saker. Ja. Min far, han tyckte om att gå på teatercaféet här uppe. Jaha. Och tog sig. Ja, men det tyckte jag inte var så trevligt att han skulle gå dit. Men tycker Signe att Kalmar har förändrats mycket sen Signe var ung? Ja, utifrån att jag ligger i en resväska hela dagen tycker jag förändrat väldigt mycket, ska jag säga. Ja, det förstår jag. Ja, jag har inte sett någonting, ska jag säga. Jag var i fönstret, jag såg senast och då såg det ungefär likadant ut, det här hemska domsvaruhuset eller vad det heter som låg bredvid där. Det var ju så likt, men annars så. Men har ni inte fått följa med Lasse ut på turné någon gång? Jag har varit på så många turnéer. Ja, i hela Sverige. Berätta några fina minnen. Ja, finns det något fint minnen? Nej, det är klart. Lasse var ju med då. Så att, ja, Lasse var med. Det måste han ju. Men ni förstår, jag säger Haparanda från resväska. Nej. Sen kom jag upp, han plockar upp mig och så sitter jag då på en sån här teater. Ja. Och där ska jag då sitta och prata och säga någonting. Och det är mörkt, överallt. Jag ser ingenting av någon Haparanda eller någonting. Nej. Och sen ska jag bo på hotell. Har ni bott på hotell någon gång? Jo, det har hänt. Många gånger på dagen faktiskt. Ja. Då är det så här, hur sover ni när ni bor på hotell? I sängen. Ja, bra. Huvudet upp och fötterna ner. Tyst. Sover ni enkelt eller sover ni i dubbelt rum? Om man säger så. Dubbelt. Stackare. Då har ni haft samma problem som jag. Jaså? Har ni inte, det är så att jag vill gärna ha ett enkelt rum. Men det får jag inte. Nej. För teatercheferna sa att nej, det går inte. Det blir alldeles för dyrt. Hur skulle det se ut om Signe låg i ett eget rum? Så då måste jag dela rum med någon. Mm. Det var snål, tycker jag. Ja, väldigt snål. Men vet du vem jag får lov att dela rum med idag om jag säger så? Ja, det kan, Lasse kan det vara. Lasse. Det kan vara Lasse, ja. Oj då. Och där ligger jag då i min resväska. Jag sover, jag har det skönt. Det är mörkt, det är väldigt varmt och skönt på det sättet att bo i min resväska. Men så vaknar jag under natten och så hör jag något. Nej, han är en snarkare. Han är en snarkare. Nej, Signe, jag snarkar inte. Du har fått den bakfoten. Du snarkar. Jag ska ha en sån här inspelningsapparat en gång så jag får höra att du snarkar. Så då förstår ni hur jag har det på turné. Ja, det måste vara jobbigt. Ja, det. Och sen skulle jag ju gärna vilja... Ja,
få gå ner på en sån här restaurang någon gång och sitta där. Och det var ju trevligt att få lite, dricka lite kaffe. Nu får Signe inte göra det. Signe får vara kvar på rummet. Det är klart att jag inte kan dricka kaffe, jag är ju en docka. Ja, men du får inte följa med och se hur det ser ut ens, din stackare. Nu håller jag på att ramla, du får hjälpa upp. Hjälp upp med... Ja. Uff, det kunde gått illa. Nej, så att men jag skulle gärna vilja sitta där nere och det handlar ju inte om för mig att dricka kaffet, utan det är gesten. Det är gesten det handlar om. Jag är bjuden på kaffe, det vore trevligt tycker jag. Just det. Lite respekt är väl det enda man kan, va? Begära här respekt, i livet. Ja, respekt. Och lite vänlighet skulle jag kalla det för. Ja, vänlighet helt enkelt. Så att, Lasse, du ser, de håller med mig. Ja. Jag skulle gärna bjuda Signe på kaffe faktiskt. Ja, trevligt. Det säger jag inte nej till. Nej. Men du Signe, det är så här att Lasse har utbildat oss lite här. Har problem det här med ni och du? Tror du. Signe, sa jag. Signe? Jag vet. Får man inte säga Signe? Ni får gärna säga vad ni vill, men det är inte så att svara. Jag hörde inte frågan. Lasse, han har utbildat oss lite här i dockspeleri, så vi kanske skulle kunna bli den som tar över Lasses roll med dig istället. Oj. Ja, det vore trevligt. Men ni? Ja, det vore väldigt... Vänta nu. Ja, för att jag tycker nog det skulle kännas lite konstigt om någon annan spelade mig. Ja. Annars är det bara... Hur skulle det då bli med jag vet inte. Det kanske skulle kunna fungera. Ja. Om Lasse blir docka, då skulle ni ju kunna spela Lasse och så spela... Ja, det går ju inte alls. Nej, det gick ju inte så bra det där. Nej. Men du kan spela Lasse. Nej, Signe kan spela Lasse. Ja, jag skulle kunna spela Lasse. Så ja, då skulle vi kunna spela allihopa. Alla kan spela varandra. Ja, det var ju trevligt. Ja, det hade varit konstigt och trevligt på alla sätt och vis. Men Signe, jag tror det dröjer tills vi klarar av det faktiskt. Ja. För Lasse är ju fantastisk på detta. Ja, det vet jag inte. Det tycker jag inte att han är. Men det tycker jag själv får göra bästa jobbet, det ska jag säga. Ja, så det är så pass. Ja, han står ju bara där, rör på munnen. Titta, han rör på munnen. Ska det vara någonting att röra på en mun? Ja, så hålla med min hand lite grann, men nej. Nej. Signe, tack så Signe att du kom hit idag. Tack så jättemycket Signe för att vi fick lov att träffa dig. Ja, det var väl trevligt att komma hit också. Och vi ber om ursäkt för alla gånger vi glömde säga ni. Ja, men ni måste ju lära er. Ja, absolut. Ja, tack för denna lärdom. Ja. Då ska vi se Lasse. Jag tycker rätt bra om Lasse ändå. Ja, du gör. Ja. Ni gör det. Vi har det rätt bra tillsammans ibland i alla fall. Det har vi så. Ja, då ska vi se. Det här är det svåra, förstår ni, för att nu ska han bära tillbaka mig till väskan. Ja, det här ska bli spännande att se. Ja, för er ja. Ja. Men för mig så är det mer ruskigt om jag säger så. Ja, oj. Och, ja, då ska vi se. Då Lasse, ta mig runt benen här då, så ska vi se. Aj! Jag bara skojar. Varsågod. Så. Titta. Oj, så högt. Ja, du är jättehögt upp. Ja, fortsätt nu då. Det här går ju riktigt bra. Ja, det går ju bra. Och så akta vid kanten, ja. Akta kanten. Så, ja, ner nu så. Bra. Ja, jag stänger själv. Så. Tack. Alltså man känner man vill ge Signe och Lasse en applåd. Ja, Signe, ja. Tack så jättemycket. Tack snälla för att ni ville komma hit idag. Ja, tack själva. Tack. Ha en fin Valborg. Ja, detsamma. Ja, då är det redan dags att tacka för den här veckan. Imorgon tar vi ju ledigt här i Kalmar Live. Vi är tillbaka på måndag. Och då kommer Lamine och han ska spela kora för oss. Precis. Och på tisdag då har vi artisten Saga Björling som kommer. Och sen kommer Kjell Johansson och Bengt Harling på onsdag. Och på torsdagen då är det en konstnär som kommer hit och det är Johan Hjärtstrand. Och på fredagen då kommer artisten Martin Rydell hit faktiskt. Jag vet inte om du... Vet du det? Han kommer hit och ska sjunga lite för oss. Så ska jag snacka lite med honom faktiskt. Trevligt. Ja, det ska bli jättekul. Lycka till. Men nu känner jag att det är dags att utse veckans vinnare i tävlingen. Trumsolon. Trumpetsolo. Du får välja vad du vill. Det är dubbelt av både. Jag tyckte inte det var jättebra. Så att vi gör slut på det här.
Oh. Vi säger grattis till Jasmin Östergren. Oj! Mm. Jaha, vad kul! Och det rätta svaret kunde Jasmin, som ju var Kulsenska kaféet. Vilket var lite kul idag. Ja, en liten rolig twist tyckte vi. Eller hur? Ny tävling nästa vecka. Ny tävling nästa vecka. Nya gäster nästa vecka. Vi har ju också en sticktävling på gång. Precis. Det är ju så att Karin var ju och träffade Anna Brav nu i veckan. Och hon lottade ut 3 stycken stickkit. Och då ville hon ju att man ska mejla in vad man har för dröm att sticka någonting. Precis, så gör det nu idag. För imorgon drar vi vinnaren. Yes. Eller på måndag då. Ja, vi jobbar även lite när vi är lediga också. Så ja, funkar det i vårt liv. Nu. Ja. Nu har vi väl inte glömt något viktigt här. Jag tror inte det. Nej. Tror inte det. Jag är helt tagen av alla dockor och allting, så jag är lite så här fortfarande. Det enda vi ska säga är ju såklart att även om det är Valborg och man är ledig och sådär, så glöm inte nu att hålla avstånd. Tvätta händerna och vara rädda om varandra. Precis. Och lyssna på myndigheternas råd. Ja. Gå inte ut om ni inte måste. Såklart om det är fint väder, gå ut i naturen och så. Men gå inte ut där det är jättemycket folk. Utan tänk på dem som är i riskzon och helt enkelt vara rädda om varandra. Sköt om er, vi syns på måndag. Hej då! Trevlig Valborg, nu blir det manskör igen. Glas och som våken i morgonstunden hälsar jag våren i friska natur. Lärkarna ropar och trasten i lunden är den våken och åren i ful. Glas och som våken i morgonstunden hälsar jag våren i friska natur. Lärkarna ropar och trasten i lunden är den våken och åren i ful. Se hur det sillrande bäckarna små hoppa och slå, hoppa och slå. Stena. Se hur det spritter i buskar och grenar av liv och av dans, av liv och av dans. Vid den härliga vårsolens glans. Se hur det silvrande bäckarna små hoppa och slå, hoppa och slå. Vänliga armar kring tur och stena. Se hur det spritter i buskar och grenar av liv och av dans. Av liv och av dans. I den härliga vårsolens glans. I den härliga vårsolens glans.